Då är vi igång. Mm. Vem är du? Jag är Ann-Sofie Hermansson, jobbar som renhållningsarbetare just nu, tidigare politiker. 57 år och singel och bor på Eriksberg i Göteborg. Ja, det är jag. Och på tal om att vara tidigare politiker så har du varit toppolitiker i Göteborg. Hur är det att gå från det till ett så kallat vanligt jobb? Mindre dramatiskt än vad man skulle kunna tro. Alltså det var ju rätt dramatiskt när jag slutade. Alltså det var ju turbulent och så. Men när man väl hade landat i det, efter det möte som partiet hade och jag blev avsatt en söndag, så ringde jag på måndagen och kollade hur ser mina villkor ut. Då hade jag 9 månader och 80% av min tidigare lön. Det är ganska lång betänketid ändå. Alltså skönt att få tänka, okej, nu ska vi se, vad ska jag göra nu? Alltså hur ska man försörja sig? Och då satt jag på en restaurang i Haga faktiskt och tittade ut. Och då kör Renovas lastbil förbi där. Och så sök sommarjobb hos oss. Liksom. Och så tänkte jag, fan jag har ju ett C-kort. Och så jag ringde till Renova och kollade liksom, om de hade jobb. Har du YKB, sa de då. Vad är det? Nej, det är yrkeskompetensbevis måste du ha. Ja, då gick jag och köpte en kurs. Och sen ringde jag igen. Och då hade de inga jobb just då. Men sen ringde de upp och sa, här finns ett jobb i centrum. 2 i bilen, 6:15 till 3 varje dag. Hämta hushållssopor och kompost. Ja, för fasen sa jag. Jag kommer gärna. Och komma hit till det jobbet. Det var väldigt roligt, väldigt välkomnande, väldigt generös stämning. Snälla människor, inte så att de inte slänger käft eller kan vara lite råbarkade ibland om man säger så. Men nej, det är en stor vänlighet, en stor generositet. Och det är klart att det kanske var lite konstigt att få hit kommunstyrelsens ordförande liksom, upp i. Liksom. Jag kan föreställa mig att det snackades om det. Men inte så att jag fick någon mera... typ skit av det. Absolut inte, utan tvärtom liksom. Det har varit väldigt välkomnande och väldigt roligt. Sen är ju jobbet tungt. Man är inte 20 längre. Men om man bortser ifrån det så är det ett väldigt roligt jobb. Kalle Karlsson heter jag. Har på Renova sedan 2001. Körde slambil, latrin, bara avföring i hink. Och sen var det rast vidare till slambilar. Vidare till förrådstransporten där jag är nu. Vi är ju här och träffar en kollega till dig, Ann-Sofie Hermansson, Soffan. Jajamän. Hur är det att jobba med henne? Jo, det är riktigt roligt att jobba med Soffan. Passar ju in i vår arbetarkultur som är verkligen arbetarkultur. Det är ganska hårda tag. Hon passar jättebra in här. Min bild innan av henne var inte så ljus som den är nu. Det var ganska mörk. Politik. Avskräckande. Vi och dem arbetare mot politiken. Vi tar skiten och kämpar på. Sänker ner huvudet och kör tills kroppen inte klarar mer. Så det var min, att hon var en del av det. Det var min bild. Brukar ni hålla med varandra? Ja, det brukar vi faktiskt. Tycker det är strålande att hon har tagit ett vanligt, heligt arbete. Kroppsarbete som många människor idag inte tror finns. Och som är som samhällsbärande. Hårt slit tycker jag är bortglömt. Jag har diskbråck nacke. Jag fick en akut hjärtinfarkt när jag var 35. Väldigt få klarade till pension. Och om man gör det så är man ingen vidare skick. Så det har varit tacksamt att Soffan ger ljus på det. Hur många år till tror du det blir på Renova? Det blir tills den här gubben säger godnatt tror jag. Och jag räknar inte med att jag blir pensionsålder. Så jag har inga ambitioner förutom att... må bra så länge jag kan. Och så ser vi långt det bara. Det är väldigt lite morot. Väldigt mycket skit. Men det är den lotten som är. Få som är tacksamma för yrket. Så att säga. Men vi har förbannat roligt. Så är livet här. Ibland är det mörkt, ibland är det ljust. Många gånger är det väldigt grått. Det är en av de stycken som får den här staden att gå runt. Jag är inte ensam om det, men det är en av de stycken. Och de kämpar ju på. Alla går upp. Det är väldigt lite gnäll. Och är det gnäll så är det befogat. Så att det är så det är. Nu är ju inte det här det första vanliga jobbet jag har haft. För jag, blev ju fackligt och politiskt aktiv i Metall när det begav sig på Volvo personvagnar i mitten på 80-talet. Det är fruktansvärt länge sedan. Så där förfärligt nytt var ingenting för mig egentligen. Men sen är ju alltid arbetsuppgifterna nya. Det är ju liksom sånt som man måste liksom, man måste träna sig. Och man måste lära sig att köra bil på det där sättet som man kör en sopbil. Liksom. Och, ja, nej men...
men det är klart att i sig själv, rent generellt, hur den här sortens hur ska man säga, arbetarklassyrken behandlade i vårt samhälle idag, så är det ju sorgligt, det är klart. Det kanske var bättre förr. Det kanske var faktiskt en större, att det var på den politiska dagordningen på ett annat vis. Där upplever ju mina arbetskamrater, väldigt många av dem i alla fall, att de känner sig helt osynliga idag i dagens debatt faktiskt. Det tycker jag är sorgligt. Vad har du fått för reaktioner från tidigare politikerkollegor? Av att jag bytte spår så att säga. Ja, alltså de jag har pratat med är positiva. De som inte tycker om mig pratar inte med mig naturligtvis. Det hänger ihop så. Men nej, men alltså rent generellt positivt. Kul och liksom, nej, det är inget... Inget speciellt på det viset, men mer än att det är positivt då så att säga. Liksom. Det är inga liksom hard feelings eller hur man ska uttrycka det. Eller vad fan håller du på med eller så där? Absolut inte. Nej. Vad skulle man kunna göra idag för att det ska upp igen på dagordningen? Vad är det som saknas i politiken idag? Ja, alltså att de rösterna hörs. För det är klart att... Det som är ibland på dagordningen, och jag menar inte att miljöfrågan är oviktig eller några andra frågor är oviktiga naturligtvis. Det är alltid så, allt är väsentliga liksom, i en politisk diskussion. Man behöver ta alla frågor. Liksom. Men det är klart att det är väldigt tyst om arbetsvillkoren för, det handlar inte bara om renhållare. Här pratar vi om undersköterskor, livsmedelsarbetare, folk som kör spårvagn, sjukhuspersonal. Alltså alla vi som har gått till jobbet under pandemin, som inte har kunnat jobba hemifrån. Det har ju blivit en viss uppmärksamhet ändå runt yrkesgrupperna. Speciellt inom vården, det tycker jag, heja alla liksom inom vården. Liksom. Och det hade de ju gärna fått liksom lite mer i plånboken också för den delen. Vi med, skulle jag säga, för det jobbet vi utför. Ja, det handlar liksom om att de frågorna behöver lyftas, pensionsfrågan behöver lyftas. Vad får man för pension när man liksom inte har tjänat något bra under hela sitt yrkesliv? Hur Försäkringskassan hanterar folk som är arbetsskadade. Det finns mängder med folk här som lider av arbetsskador och det låtsas man att det heter golfarmbåge och allt möjligt. Liksom. Ja, men det är ju idiotiskt när folk har jobbat 45 år i ett yrke och börjar tro att nej, det här har du kanske skaffat dig på fritiden. Jaha, ja det är möjligt. Men jag menar, det är inte anständigt liksom att det är den enskilde själv som ska betala för det där. Och att både få en dålig pension och vara slut i kroppen. Det är otillständigt faktiskt. Och de frågorna borde upp på dagordningen, det är det jag menar. Och det är klart att det är en facklig fråga. Den fackliga rörelsen är ju inte heller, vad ska man säga, lika stark som den har varit. Jag är fostrad liksom i en arbetarrörelse med större självförtroende kan jag säga. Liksom. Vi har tagit stryk arbetarrörelsen, fackföreningsrörelsen och den politiska rörelsen menar jag. Liksom. Och det är det som visar sig nu. Då blir inte de villkoren, de människorna som jobbar i de här yrkena finns helt enkelt inte inom vad ska jag säga, politiken riktigt. I en facket finns de såklart. Liksom. Men, ja, jag vet inte riktigt hur man ska göra men man borde ha större fokus på att man faktiskt, att det är samhällsbärarna så att säga. De som, det går inte, Sverige skulle ha släckts ner liksom, om alla de här människorna inte hade gått till jobbet under pandemin. Renhållarna, du vet vad som händer om sopgubbar strejkar, det blir katastrof. Men det blir det även när vårdbiträdet skulle, eller man skulle städa på sjukhusen eller vad som helst. Liksom. Det är människors lojalitet vi profiterar på här. Och det är, de kunde upp på den politiska dagordningen i större utsträckning, så är det. Tror du att det finns, om du skulle säga liksom en extra viktig politisk fråga, om du var Magdalena Andersson. Mm. Vilken politisk fråga tror du, eller vilken politisk reform kanske skulle vara viktigast för dig och dina kollegor? Om du måste välja en. Svårt så här på råkan, men alltså löneläget är ju en sak, för det är klart där grundläggs ju den dåliga pensionen, så det är ju ingen reform, men alltså man borde helt enkelt få bättre betalt, så krasst är det, för det löser naturligtvis inte, vad är det François Sagan säger, rikedom är inget skydd mot olycka liksom, men jag gråter hellre i en Porsche på bussen eller någonting sånt där säger hon tror jag. Och det finns någonting i detta. Pengar
lite gör det en lyckligare. Att inte vara orolig varje månad i slutet. Liksom. Det är så. Plus att ja, arbetsskadorna, nej, då kanske det är någonting med arbetsskadeförsäkringen möjligtvis. Det skulle kunna vara en sån enskild reform. Pensionsreform, men en arbetsskadeförsäkring. För det är många som är utarbetade. Där det är relevant att fråga, liksom, att orkar du till 65? Liksom? Man biter ihop och gör det, men jag vet inte riktigt. Det är inte mer att man ska vara dålig när man går i pension. Liksom. Om vi stannar där vid lönerna, hur tror du bästa sättet är att öka löner? Ska vi höja skatter för att ha råd med högre löner eller ska vi omfördela bättre? Det kan vara så att man kan behöva höja skatt också. Men jag tror att det behöver ske en omfördelning. För jag menar, jag vet liksom att det... Jag menar, på sina ställen har ju byråkratin svält något alldeles oerhört. Alltså det finns ju yrkesgrupper som går in på våran slutlön. De börjar där. Alltså det, någonstans måste det finnas någon fördelningspolitik där också. Jag tycker det. Speciellt med tanke på det ansvaret som man tar i de här yrkena. Alltså jag fattar att man kan ha ett abstrakt ansvar liksom som man har underställda och man är ansvarig chef eller någonting sånt där. Men det här ansvaret är skarpt läge. Du måste ta ansvar här och nu, liksom, när det händer någonting ute i trafiken. Sopbilen går sönder, eller det är en kund som är... Alltså, och det gör de här gubbarna. Varje dag är de ute i det skarpa läget. Hanterar med stor finess, skulle jag säga. Stor yrkesskicklighet, arbetsglädje och kompetens. Och det betalar sig inte. Så där, det är någonstans där. Jag vet inte hur man ska lösa det. Men man behöver titta över den fördelningen. Jag tycker det. Det ansvaret, vad ska man säga, det abstrakta ansvaret kontra det reella, eller vad man ska säga, det behöver omfördelas där. Kan det vara så att det är för få arbetare som har politiska uppdrag? Alltså det ligger ju nära till hans att tro det. Det var inte så. Det har inte varit så. Det var inte så liksom när jag blev fackligt och politiskt aktiv. Men det har väl mer kommit att bli så. Och jag vet inte riktigt varför. Ja, det är någonting vi, arbetarrörelsen har tappat i den där, och jag vet inte riktigt hur man ska ta tillbaka det. Det är svårt. För problemet är ju att nu vänder man sig åt andra håll istället. Det är ju så. Det är ju inte liksom till mitt parti, Socialdemokraterna eller Vänsterpartiet eller liksom sånt där man vänder sig, utan det är ju liksom åt helt andra håll. När man vänder sig åt något håll alls. För ibland är det ju så att man inte alls är intresserad. Att man tänker, jag ska inte rösta, säger några av mina arbetskamrater. Eller många som har röstat socialdemokratiskt och säger nej, med liksom en lugn insikt om att nej, jag tycker inte det partiet är för mig längre. Jag slutade rösta för några år sedan. Och då vet jag inte vad de röstar på istället, eller om de röstar alls. Men det säger någonting om att det kan vara så. Att det helt enkelt saknas den erfarenheten hos de politiska företrädarna. För det är lite så, det spelar roll att veta hur det känns faktiskt. Det finns någonting i det. Så det tror jag kanske är viktigt. Hur länge tror du att du kommer vara kvar här? Jag vet faktiskt inte. Nu har jag varit här i 2,5 år. Vi får väl se vad som händer. Man vet aldrig liksom. Än så länge det är kul och det är ju skönt att ha ett jobb när man liksom försörjer sig. Alltså det är ju alltid så lite oroligt när man byter jobb, i alla fall på det abrupta sättet som jag gjorde. Men det här löste sig ju, så det är skönt. Men jag vet inte, you never know. Än så länge så är det här liksom ett bra arbete för mig och trivs.